Sofia, kronprinsessan, var sjuklig, så kronprins Oscar lät bygga slottet här för hennes hälsa. De sista 20 åren som drottning var Sofia knappt här alls. Varför? Kung Gustav den VI Adolf satte mer än 5000 plantor här och parken har utnämnts till Europas vackraste. Här lekte prinsessan Ingrid som blev mamma till Danmarks drottning. Och här finns en skattkista med troféer. Kistan öppnar du genom att svara på frågor som ger dig ett lösenord. Vad är trädgårdsfestens bakelser gjorda av? Vad är det här för plantor i växthuset? Vad heter slottet mitt emot på andra sidan Öresund? Och vem planterade alla hundratals rhododendronbuskar i ravinerna runt slottet? Svara på frågorna och spela hem en trofé. Ledtrådar i den här filmen hjälper dig att svara rätt. Välkommen till Sofiero.